Här gör Benny Andersson ett framträdande på dagen 40 år sedan ABBA slog igenom med låten Waterloo. Under söndagen firades dagen med sång och musik av ABBA-kören, som bildats genom Aftonbladets läsare som skickat in sångbidrag för att få bli uttagna till kören. Benny gjorde inte bara en entré utan två. På grund av ljudproblem fick han gå tillbaka bakom scenen för att sen göra en ny storslagen entré med fungerande ljud. In fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you've probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing, 'cause everyone listens